14 Lyxåleryd. De närmar sig nummer 10 Belgodaiva. Lyxåleryd har fortfarande några längre till godo till nummer 10 Belgodaiva. Bra spurt ut i banan för 13 Miss Duffy. Vi har emellan hästar 12 Denali. Segern är klar. 14 Lyxåleryd. Det är upploppets början. 3 Hour Girl upp som andra 9 Quarcia. 3 Hour Girl. Här kommer Quarcia. Hour Girl är grepp för 9 Quarcia. Läget 20-20. Drygt 100 meter kvar. Jörgen Westholm kan finåka bakom 14 Unique Juni som är totalt överlägsen här i V75-6. 14 Unique Juni. Segergest alla Westholm. 14-6-13.